Hon såg på honom och hennes ögon var stora med mörka pupiller. Hon nickade svagt och kysste honom. Han fattade om hennes axlar och tryckte varsamt ner henne på fällen, medan han kysste henne på munnen och på halsen, och han tog båda hennes bröst i sina händer och förde den närmare samman medan han kysste än det ena, än det andra av de båda känsliga bröstvårtorna. Sedan fann hans tunga hennes navel på nytt, och han cirklade runt den i en växande spiral tills han nådde det mjuka håret på hennes venusberg ännu en gång. Han gled längre ner med huvudet och särade hennes lår. Sedan öppnade han skåran en smula med händerna och lät tungan glida längs dess insidor i en långsam rörelse. Hon skakade hela kroppen och gjorde en rörelse som för att sätta sig upp innan hon föll tillbaka med ett undertryckt skrik. Han älskade att ge henne njutning på det här sättet, och han kände hur hans egen lust steg med hennes. Det var en konst att låta en kvinna njuta, och det krävde skicklighet på samma sätt som det krävde handlag att kunna få fram ett tunt knivblad ur ett stycke flinta. Det gav honom en extra tillfredsställelse att veta att han var den första som hade gett henne njutningen. Hon hade bara upplevt våld och smärta tidigare innan han hade lockat fram den njutningens gåva i henne som den stora modern förlänat sina barn. Han utforskade henne försiktigt och ömsint och lät sin tunga glida dit han visste att hon var känsligast, och han lät ett finger glida in och smeka henne. Hon började trycka sig rytmiskt mot honom och kasta med huvudet och andas snabbt. Han visste att hon var redo, och han fann den hårda knuten där de inre läpparna möttes och smekte den medan han andades allt snabbare, och han kände hur lusten fick hans lem att svälla. Plötsligt skrek hon och sträckte sig efter honom, och han kände hur hon blev våtare. John Dalar! Åh, John Dalar! Alla hennes sinnen var koncentrerade på upplevelsen och på mannen hon älskade. Hon ville ha honom ännu närmare och känna honom. Ärligt talat. Jävlar, vet du. Nu får det vara nog.